Mitt i regeringskaoset försöker Alice Bah Kuhnke skruva ihop nya IKEA-möbler då plötsligt Stefan dyker upp. Knacklig bing bang på dörren, Alice. Stefan! Stå inte bara där! Kom och hjälp till istället! Men vad har du på dig för någonting? Den här kattdräkten har jag på mig för jag vill stödja alla övergivna sommarkatter ute i landet. Vad jag kan ha katter? De säger miau. Ja, sen har du hunden. Hunden säger woof. Grisen. Vad säger grisen? Ja, jag kan den också. Samtidigt har det blivit Centerns tur att ha köksvecka. Och Annie diskar för fulla muggar. Har du möjligtvis ätit min kaffekopp? Jimmy Åkesson, kan man inte styra en köksvecka, då kan man inte styra ett land. När vi hade köksvecka så satt vi kopparna så här. Tyst! Jag pratar inte med dig. Annie, du måste lyssna på mig när jag pratar med dig. Jo, men jag lyssnar, men du pratar ju aldrig när jag lyssnar. Jag tycker Annie är dum. Jag känner mig kränkt. Här kommer jag med ett fint erbjudande. Och så bara puttar hon bort det, den lilla smygsossen. Nej! Hur uttrycker du dig? Vi kan väl mötas halvvägs. Sen har vi hästen som gnäggar. Sen har vi tapiren som har lång nos och låter. Sen finns den här skogssnigen. Den kletljud, den kletar fram. Sen blåvalen, med sådana ljud under vattnet. Alice, vet du vad en groda blir som inte har några ben? Hopplös. Ja, humor är väl kanske inte Stefans starkaste sida. Den är ju rätt ineffektiv. Det här grodan, han hade inga ben. Han hoppade så här. Aj! Men vad hände? Ja, det är ryggen, Alice. Gud! Du får in det. Ja, nu börjar lossna. Missa inte nästa avsnitt Nej, av... Sorkhonan! Sorkhonan! Missa inte nästa avsnitt av riksdagen, då Jimmy blir förkyld. Nej, det blir inte värre än så här.